väldigt, väldigt viktig sjuksköterska. För hon var väldigt, nämligen väldigt, väldigt angelägen om att uppmuntra och inspirera annan sjukvårdspersonal till att börja tala. Mm-hmm. Så hon är grundare tillsammans med 4 stycken andra sjuksköterskor till sjuksköterskeuppropet. Och här är hon, hon heter Camilla Maridotter! Hej allihopa! Det är dags att ta av munkaveln och berätta vad vi som sjukvårdspersonal upplever, ser och hör ute i vården. Det är dags att berätta hur patienter blir bemötta och hur vi som inte följer strömmen blir bemötta. Vi är många inom vården som med bestörtning ser erfarna, högt ansedda läkare och forskare över hela världen censureras, tystas ner och blir kallade konspirationsteoretiker. Både globalt och inom svensk sjukvård bryts det just nu mot både lagar, förordningar, deklarationer och etiska värdegrunder. Det är därför hög tid att fler inom vården sätter ner foten och säger stopp. Som sjuksköterska har man ett personligt ansvar i att utföra sitt arbete med ett etiskt förhållningssätt. Det innebär respekt för de mänskliga rättigheterna, varje människas tro och värderingar, vikten av informerat samtycke och varje människas rätt att bestämma över sin kropp. Just nu bryter sjukvården mot sina egna grundläggande etiska principer. Som sjuksköterska har man också ett stort ansvar i att följa patientlagen, men även Nürnbergkonventionen och Helsingforsdeklarationen, som är sprungna ur andra världskrigets grymheter, då oskyldiga människor utsattes för fruktansvärda och oetiska medicinska experiment utförda av sjukvårdspersonal. I efterhand försvarade sig många genom att säga: vi följde bara order. Nu sker samma misstag, men i en mycket större omfattning. Sjuksköterskor och medicinsk personal injicerar hela världens befolkning, inklusive barn, med ett nödgodkänt DNA-förändrande preparat utan informerat samtycke och utan att själva veta vad injektionerna innehåller. Detta sker med påtryckningar från myndigheter och politiker, ivrigt påhejade av mainstream media och med skolorna som medhjälpare. Det är inte bara oetiskt, det är dessutom olagligt. Nu har det visat sig att injektionerna gett upphov till en historiskt stor mängd skadeanmälningar och att risken vida överstiger nyttan. Statistik och studier pekar dessutom på att injektionerna är både ineffektiva och kontraproduktiva. Så det är hög tid att dra i nödbromsen. Fler i sjukvården behöver ta av sina skygglappar och säga stopp. Det dög inte under andra världskriget och det duger inte heller nu att i efterhand säga: vi följde bara order. Men det finns sjuksköterskor över hela landet som värnar om mänskliga fri- och rättigheter, som ser med kritiska ögon på pandemihanteringen och som sett igenom korrupt politik, jävig expertis och tvivelaktiga myndighetsorgan. Vi sjuksköterskor som är kritiska mot hanteringen av pandemin känner oss ofta ensamma i våra åsikter på våra arbetsplatser. Och vi blir i bästa fall nedtystade, förtalade eller utstötta av våra kollegor.
I värsta fall omplacerade eller ges sparken. Sjuksköterskestudenter som inte vill ta sprutorna hindras att gå ut i praktik. Och i Region Dalarna förvägras obesprutade nyanställning. Vad gör man då? Jo, man söker sig till likasinnade. Så för 10 månader sedan bjöds jag in i ett forum startat av sjuksköterskan och eldsjälen Lotta Harming som står här vid min sida. Ge henne en varm applåd. Från att ha varit ett fåtal är vi nu nära 500 sjuksköterskor från hela landet, från alla specialiteter som diskuterar pandemin och sjukvården utan censur. Ur våra erfarenheter och vilja till förändring har sjuksköterskeuppropet vuxit fram. Och vi har skrivit en deklaration som vi hoppas kommer bidra till att sjukvården vaknar upp och ändrar kurs. Deklarationen släpptes 22 januari i år och har redan hunnit få över 2600 underskrifter. I vår deklaration efterlyser vi en vetenskaplig, nyanserad debatt utan jävig så kallad expertis. Vi ifrågasätter PCR och antigentester så som de används. Vi kräver att man släpper fram sen tidigare godkända läkemedel som visat sig ha mycket god effekt mot covid-19 och som förbjudits eller fått stå tillbaka till fördel för experimentella injektioner. Vi tar helt avstånd från covid-19-injektioner på barn och gravida. Vi kräver informerat samtycke. Vi har kunskap om att munskydd och lockdown inte fungerar för att minska smittspridning. Och vi tycker att fokuserad omvårdnad och ett utökat skydd av riskgrupper är en mycket bättre väg framåt. Vi tar starkt avstånd från oproportionerliga restriktioner och de inskränkningar i personlig frihet som pandemilagen medfört. Och sist men inte minst, vi tar starkt avstånd från diskriminerande vaccinpass som helt saknar medicinsk grund. De borde aldrig ha införts och får inte förekomma i någon form, någonstans i världen. Gå in på sjuksköterskeuppropets sida för att läsa och signera vår deklaration om ni håller med oss i våra ord. Dela och sprid den vidare. Varje underskrift räknas och kan tillsammans med läkaruppropets deklaration bli ett kraftfullt verktyg för förändring. Om sjukvården med stöd av folket säger nej, så kan pandemihanteringen med allt vad den innebär inte fortgå. Vi arbetar aktivt med 10 kritiska punkter för framtidens hälso- och sjukvård. Och vår högsta prioritet är att sammanställa en grupp erfarna sjuksköterskor, läkare, oberoende forskare och jurister för att se över det nuvarande systemet som på flera punkter bryter mot grundläggande mänskliga fri- och rättigheter. De här brotten behöver upphöra med omedelbar verkan och hindras för att någonsin kunna upprepas i framtiden. Och vi kommer att fortsätta kämpa tills kampen är vunnen. Det viktigaste med det här talet, det är ni. Att ni står här idag säger mycket om er. Vilka modiga människor ni är.
Så jag vill avrunda med att säga stort tack till er allihop för att ni är här idag och står upp för vår frihet och rätten till självbestämmande. Självklarheter som vi egentligen inte ska behöva strida för. Jag har också en önskan och en vädjan till var och en av er. Gå ut och var den bästa versionen av dig själv. Sprid kunskap och kärlek och var förlåtande mot dem som förtjänar det. Ta reda på dina rättigheter och samhällets skyldigheter. Glöm inte våra medmänniskor i länder som har det än värre. Var en braveheart och fortsätt kämpa och inspirera andra att våga stå upp för våra mänskliga rättigheter. Det kommer en dag när tiden vi lever i är historia. Och jag är övertygad om att den kommer att göra ett mycket märkbart avtryck på framtida generationer. Se då till att vara på rätt sida i historien så att du slipper höra: varför var du tyst? Eller varför gjorde du inget? Och till all sjukvårdspersonal där ute: det duger inte att i efterhand säga: jag följde bara order. Tack för mig.